Och nästa, en matematisk modell visar att temperaturen grader för en kopp kaffe minskar med tiden x minuter en liter. Den här då är lika med 90 multiplicerat med 0,983. 983 upphöjt till x. Och A, vilken temperatur har kaffet efter 15 minuter? Så vi pro x är ju minuter. Om det är timmar så måste ni omvandla den till timmar. Men just när det är minuter. Så har vi A där. Så har vi 90. Skåra I först. I är lika med 90. Multiplicerar med 0,973 upphöjt till 15. 73. Upphöjt till 15. Så. Använder ni er en miniräknare. Så är vi 90. Multiplicerar med 0,973. Upphöjt till 15. Så det är 59,69. Ungefär. Om man 69 grader Celsius, ungefär ser vi 60. Ungefär också där. 60 grader Celsius. Okej, okay. B. Vilka begränsningar har denna modell? Så det beror på, om jag skulle rita den här, kanske jag kan visa det. Här har jag skrivit nu vår funktion, och sen jag ska visa till er. Här är det grafen. Begränsningar vi pratar om det. Det beror på om vad är omgivningen. Men om ni ser här. Grafen som jag visar nu. Närmar sig 0 grader. Det är det begränsningar. Om det är rumstemperatur. Ska vara rumstemperatur. Och det är också begränsning på den här. Är att om till exempel ni är ute på vinter. Så om det är tillräckligt kallt. Och då låter ni kaffet utanför så det kan bli is, det kan bli negativ minusgrader då. Men här visar inte det heller, så det är många begränsningar på den här. Så det ska vara, man kan säga att x eller y ska vara, om det är rumstemperatur, det måste vara finnas där någon begränsning där. Okej? Okay?